Känner du dig orolig över din ekonomi? Nej, det gör jag inte, men det är klart att jag märker att priserna går upp för mig som för alla andra. Livsmedel och så vidare, ja. Nej, det är lugnt än så länge. Nej, absolut inte. Det är klart att det är höga elpriser, men har man en bra lön så kan man ju ändå hantera det. Det börjar kosta så mycket, och mat och allting, det, inflationen, det, vad ska man säga, det går mot familjen. Det, vi har inte råd med, det blir snart att man inte har råd med mat och sånt. Det blir så, det blir oro. Så man måste tänka på, är det värt att köpa det? Och elen, det är i baktanken hela tiden. Ja, för mig är ju också elen en baktanke. Särskilt nu när jag måste vara extra försiktig och släcka efter varenda gången går ett nytt, eller så här, släcka när jag bytt rum, eller vi har ju så här uppvärmningen av poolen, så vi måste stänga av den när vi inte använder den, för att vi måste verkligen försöka spara så mycket som möjligt. Finns det några vanor du behövt ändra? Nej, jag har alltid varit sparsam, så att det med att laga sin egen matlåda, det har jag alltid gjort och det fortsätter jag med. Inte än så länge, men det kommer väl. Nej, absolut inte, det skulle jag inte säga. Nej, alltså det är klart man tänker lite, men alltså inte så här någon större förändringar, nej. Alltså att inte åka så mycket bil. Det kostar så mycket med diesel och bensin, och vi har för det mesta bara dieselbilar. Så vi försöker minska, bara cykla och ta bussen helst, men ibland måste man bara, så det beror på. Ja, vi har börjat, i min familj börjat bli extra försiktiga, så att vi inte använder onödig el, som jag sa tidigare. Släcka efter man har gått till ett nytt rum, eller inte låta något bara stå på bara för att.